Hej Ali, bra ridtur. Ja, skönt. Vad gör du med de där sadlarna? Jag tänkte hålla in dem. Det kan behövas. Men vi kommer behöva dem imorgon. Nej, jag har kollat bokningarna så det är okej. Jag menar inte till ridlektionen. Jag har några vänner som kommer. Det är lugnt, de kommer nog ha torkat då. Du, det skulle vara trist om mina vänner fick olja på sina kläder, okej? Nej, men det kommer de inte få. Jag har gjort det många de gånger. Då kan du inte bara göra det nästa helg! Okej, visst. Tack så mycket. Är din syrra alltid så där eller är det bara jag? Det är bara du. Trodde väl det. Stackars strudel. Är du säker på att det kommer gå bra? Ja, det är bara en liten operation. Men du sa ju att han kommer vara på kliniken hela helgen. Älskling, veterinären vill hålla ett öga på honom efter operationen. Okej, hej då strudel. Måste gå. Ha det så roligt ikväll. Kom ihåg, om du behöver nå oss så är vi i Bremen på bröllop. Mm. Hej då mamma. Hej då pappa. Ha det så roligt nu. Hej då. Vill du verkligen inte följa med oss? Nej, jag har så mycket läxor. Okej, vi ses. Okej, ta hand om det nu. Kom nu, Josh, vi är sena. Kommer. Lycka till. Bara jobb och inget skoj. Jacki till en MVG-elev med inget liv. Vad gör du här, Emma? Jag ska rädda dig. Från att dö av alla läxor. Kom nu, vi ska till Australien. Men Ali tror ju vi kommer imorgon. Jacki, har du någonsin hört ordet spontan förut? Överraskning! Emma, Jacki! Tro mig, det här var inte min idé. Vi tänkte, jag menar jag tänkte, att det kunde vara kul att överraska dig. Det funkar, jag är överraskad. Oh, jag visste att det inte var någon bra idé. Kom, vi drar. Nej, nej, nej. Det var det att jag sa till mina föräldrar att ni kommer imorgon och jag vet inte hur jag ska förklara det. Det behöver du inte. Vi kan gömma oss hela natten. Gömma oss hela natten? Ja, och imorgon hoppar vi ut genom fönstret och dyker upp i ytterdörren. Som om vi precis kommit. Bra idé. When you feel the beat, there's no retreat. So go all the way, 'cause it's your day. Ali, är du uppe än? Dina vänner kommer snart. Vakna! Nej, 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 höger! Där borta är dörren. Vänta, era väskor! Vad tar jag? Hej på er. Hej! Hej, nu är vi här. Vad lustigt, jag har ingen bil. Kommer ni hit på en flygande matta? Men hej! Åh, oh, vad kul att se er! Oh, jag saknar dig, jag har inte sett på så länge. Har det gått? Ja. Så vi får hela huset för oss själva idag. Mamma har ridlektion och pappa ska ta Jakob på cricket. Mm, och Dan då? Just det, Dan. Han kommer vara här. Han är alltid här. Hur som helst, vad vill ni göra först? Gissa.
Förlåt, det var inte meningen att störa. Ingen fara, vi var precis klara. Hej Dan. Hej Emma, Jackie. Hej. Vad bra ni var. Gillar du det? Ja, men jag kan inte så mycket om dans. Men han kan hästar. Det säger så, ja. Okej, bäst vi fortsätter. Vi ses senare. Varför är du så hård mot honom? Jag? Ja, han är söt. Dan, söt. Jag tror att den starka solen här har gjort henne blind. Det tror jag med. Ledsen, men för mig är han inget annat än en irriterande kille som hänger efter mig. Nog om det. Dags för en överraskning! Vart ska vi? Ta-da! Det här är Ricky och Prins. Och ni får dem hela eftermiddagen. Ska vi ut och rida? Det här är en ridskola. Cool! Wow! Hörrni, jag har faktiskt aldrig suttit på en häst förut. Oroa dig inte. Det kommer inte bli några problem. Men det ser så stora och farliga ut. Lita på mig. Det är mindre farligt att rida än att gå över gatan i Singapore. Och Rick är det snällaste, gulligaste hästen vi har. Jag valde henne särskilt för dig. Kom igen, Jackie. Försök. Och var lite spontan för en gångs skull. Okej. Men om jag bryter nacken är det ni som får förklara för min mamma. Och för min mormor. Och de kommer inte bli glada. Okej. Medan jag är klart här kan ni gå in dit och välja stövlar och ridhjälmar. Hjälmar? Varför behöver vi hjälmar? Det var inte farligt, sa du. För säkerhets skull. Sluta oroa dig. Kom nu. Ska ni ta Prins? Emma får rida honom. Är det ett problem? Kanske. Han har varit lite tjurig den här veckan. Prins tjurig? Han är en av våra bästa hästar. Det är nog du som inte känner honom. Jag känner honom, okej. Okay. Men just nu är det största problemet att han... Jag behöver inte lära mig hur hästarna är. Jag växte upp med dem, okej? Okay? Okej. Okay. Den känns som en sten. Det är därför den skyddar så bra. Men den ser så dum ut. Nej, det gör den inte. Vänta, ska bara ta en bild. Du skulle bara våga. Okej, vem ska jag skicka den till? Nikolas? Om du gör det så är du min före detta vän. Okej, kom nu. Vi måste komma iväg innan solen går ner. Jag är klar. Tala för dig själv. Hitåt! Hitåt! Nej, hitåt! Ali, han lyssnar inte på mig. Försök använda knäna mer, som jag visar. Det är mycket svårare än det ser ut på film. Hörrni, kan vi inte börja trava lite snart, eller? Emma, jag kan inte svänga vänster och du vill sätta iväg. Det är okej, Jackie. Vi tar det lugnt. Okej, men kan inte jag få rida i förväg? Eller är det för spontant för er? Nej, bra idé. Vi möts vid floden. Håll dig på den här stigen så ser du den. Okej, vi ses där. Kom, Prins. Kom igen. Där, ja. Det känns inte så. Kan vi inte ta en rast snart? Kom igen, Jackie. Rastplatsen är inte långt borta. Prins! Stanna! Det här är inte stigen! Stanna! Var är du på väg? Prins! Stanna! Toppen. Vi är framme. Bra jobbat, Jackie. Det var inte så svårt, trots allt. Så, var är Emma?
Hon kanske tröttnar på att vänta och red iväg en sväng. Ska vi ringa henne? Ja. Det är bara hennes svarare. Hej Emma, det är jag. Var är du? Ring tillbaks när du hör det här, okej? Prins? Var är du? Prins? Var kan hon vara? Jag vet inte. Hon kanske är hem igen. Vi sticker tillbaka och kollar. Okej. Vänta. Menar du att vi ska rida tillbaks? Ja, jo. Om du tar en sportbil gömd i fickan så. Önskar jag hade det. Hej, var ni tillbaka tidigt? Har du sett Emma någonstans? Har ni tappat bort henne? Inte riktigt. Jo, det har vi. Du lät henne rida prins, eller hur? Dan, prins är en underbar häst. Ja, förutom att han är förälskad i Jonsson Stoar intill. Förälskad? Det var det jag försökte säga till dig. Han störtade iväg så fort han får chansen. Går inte att stoppa honom? Åh nej, han måste ha tagit Emma med sig. Det är lugnt, han står säkert vid staketet där nere och försöker komma nära sin tjej. Tror du Emma är all right? Jag hoppas det. Jacky, du stannar här så försöker jag hitta henne, okej? Okay? Visst. Jag följer med dig, Ally. Tack, men jag behöver ingen hjälp. Jag vet var den där hagen är. Okej, men jag vet vad Stoet gillar att vara. Okej, jag ringer när vi hittat henne. Lycka till. Emmas telefon. Älskling, det är pappa. Veterinären har åkt iväg på ett akutfall och Strode måste hämtas med en gång. Annars kommer stackaren att få vara där helt ensam hela helgen. Okej? Åh nej. Vad är det, Jacky? Jag hittade precis Emmas mobil och hennes pappa har lämnat ett meddelande. Hon måste hämta deras hund med en gång. Åh, toppen. Vad ska vi göra? Vi har inget val. Du får ta det till Hamburg. Hamburg? Ja. Jacky. Om ingen hämtar hunden så kommer hennes föräldrar börja ställa frågor. Okej, jag gör mitt bästa. Hamburg nästa. Där är han och där är Stoet. Fy på dig, prins. Ja, men var är Emma? Emma! Hon har kanske gått tillbaka till fots. Eller så kanske hon trillat av på vägen. Hon kan vara var som helst. Får inte panik nu. Nej, men det är bara det att Emma inte är van vid bussen. Jag tyckte du sa att hon ridit mycket. Ja, men bara i stan. Hoppas bara hon inte ligger medvetslös någonstans. Oroa dig inte, vi rider tillbaks på huvudleden. Om hon har fallit av är hon nära den. Tro mig, hon kommer inte vara nära huvudleden. Varför inte? För det finns en genväg från vårt hus och hit, genom bussen. Prinsen säkert tagit den, tror jag. Jag känner inte till någon genväg. Kanske för att du inte vet allting. Följ mig. Nej, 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 nej. Ja. Hallå, Nikolas. Det är Jacky, Emmas vän. Du tappade min mobil i vatten förut. Nej, det är ingen fara. Du, kan du göra mig en tjänst? Han kan inte sprungit den här vägen. Åt vilket håll ligger gården? Hallå! Hjälp! Någon där? Hjälp! Hjälp! Snälla! Jacky! Nikolas, tack för att du kom. Ingen problem. Jag känner veterinären. Vår hund går till honom. Bra. Det är nära hörnet av Väderstrasse och Obestrasse. Okej, och var ligger det någonstans? Vet du var Schulterblatt är? Schulterblatt? Känner du inte till Schulterblatt? Hur länge har du varit i Hamburg? Typ en kvart eller något. Va? En kvart? Skämta bara. Jag menar, det känns så.
Oroa dig inte. Jag visar vägen. Är du säker att du har tid? För dig har jag alltid tid. Har du sett något? Nej, ingenting. Emma! Emma! Ali! Emma! Var är du? Jag är här nere! Emma, är du okej? Okay? Jag tror det. Jag sitter fast och jag kan inte komma loss. Okej, okay, jag kommer ner. Du, vänta här, Macho. Varför måste det vara du som tar dig ner dit? Men någon måste ju. Men då är jag det. Okej, okay, men varför får inte jag hjälpa till då? För det behövs inte. Jag har sagt det hela tiden. Jag klarar mig själv. Är du säker på det? Ja, och jag klarar mig hur bra som helst innan du kom hit. Men hörni, kan ni inte bara sluta bråka om vem som ska rädda mig? Jag vill komma härifrån. Så din dansgrupp ska uppträda? Vad kul. Imorgon kväll. Du kan väl komma? Va? Vet du, du kan väl vara med? Nej, det kan jag inte. Vi börjar 6. Jag kan komma och hämta dig. Va? Oh, nej. Vill du hellre mötas där? Ja, jag menar, nej. Jag menar, du, det vore kul, men jag är inte Hamburg imorgon. Det är lugnt. Vi dansar nästa helg också. Jag kommer inte vara här då heller. Du reser verkligen mycket. Ja. Du, jag hade velat komma, men kanske en annan gång. Jag ringer, jag lovar. Kom ihåg det. Hur som helst, veterinären. Redan? Okej. Okay. Tack för hjälpen. Nej, inga problem. Är du säker på att du hittar tillbaka till Emma? Ja, tror jag. Men jag har inget annat för mig. Jag kan hjälpa dig ta hem hunden. Okej, okay, du kan börja dra. Försiktigt. Sådär, ja. Hur känns det? Har du brutit något? Nej, det gick bra. Tack, snälla ni. Ingen fara. Alltid roligt att hjälpa till. Ja, som en riddare i skinande rustning. Klarar du dig nu? Vi klarar oss. Vad är det med dig? Vad menar du? Du och Dan. Han är ju en så schysst kille och du behandlar honom som ett kryp eller något. Jag är inte alls. Eller? Ja. Varför? Jag vet inte. Det är bara det att ända sedan jag kom hem från Singapore har det känts som han tagit över. Tagit över? Ja, han gör allt som jag brukar göra på gården. Det är som om han försöker ta min plats i min egen familj. Så det var därför jag inte lyssnade när han... varna mig en prins. Varnade han dig? Han försökte. Förlåt. Ali, tillbaka till verkligheten. Vad menar du? Så vitt jag kan se, idag bara en kille som älskar hästar. Han försöker inte ta din plats eller så. Det är ju knäppt. Tror du inte? Jag vet det. Och efter idag verkar det som om du skyldig honom en stor ursäkt. Det är väl att ta i. Nej, det är det inte. Så där, jag strudel. Hemma igen. Tack snälla, Nikolas. Det var så lite. Så vad ska du göra resten av dagen? Ska du gå och ta en fika? Jag är ledsen, jag hinner nog inte. Imorgon då? Det går inte då heller. Ja, just det. Du är inte här då. När kommer du tillbaks? Jag vet inte när jag kommer. Okej. Okay. Ja, bäst att jag går. Vänta, Nikolas. Jag vet att jag måste verka... skum. Jag önskar jag kunde berätta, men... Det behövs inte. Det gör bara att du blir mystisk. Jag? Mystisk? Och jag älskar mysterier. Vi ses. Vad är det, strudel? Är du hungrig? Hundmat, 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 hundmat. Här har vi det. Hej tjejer. Hej Dan. Hej. Vi har satt på grillen. Hungriga? Ja, utsvulten. Jag med. Så, var Jackie? Är inte hon med? Vi lämnar henne här. Vad konstigt, hon är ju inte här nu. Är hon inte? Hej allihopa. Hej Jackie, vi börjar bli oroliga för dig. Jag är ledsen.
Jag fick hjälpa en vän med hennes hund. Jag sa precis att alla är välkomna på barbecue. Du med, Dan? Tack, men det är bäst att jag går hem. Ska bara ta in hästarna först. Vad? Det vet du. Dan? Oroa dig inte. Så fort jag är klar så sticker jag. Jag vet att jag var tjurskallig idag. Tjurskallig? Ja, prins och allting. Sånt händer. Nej, det gör det inte. Om jag hade lyssnat på dig så hade inget av det här hänt. Jag hade fel. Helt fel. Är det här någon sorts ursäkt? Nej, inte direkt. Skönt att höra. Blev lite orolig där ett tag. Varför då? För jag var säker på att du var en person som aldrig ber om ursäkt. Eller har jag fel? Du har helt fel. Har jag? Retas du med mig? Kanske det du. Oh, du kan glömma att jag ber om ursäkt nu. Ja, men då behöver jag inte ändra min uppfattning om dig. Det jag tänkte säga var... Tack för all din hjälp idag. Menar du det? Ja, du borde stanna på middagen. Varför det? För du är nästan som en i familjen. Nästan. Okej, du är ursäktad. Det var så himla gott. Verkligen god mat. Tack ska ni ha. Ni är alltid välkomna. Ni bor väl ganska nära? Jag skulle inte säga nära, men... Här, jag kan ta dem. Nej, Ali, det är okej. Vi tar dem. Sitt kvar. Oh. Jag hjälper till. Oh, tack. Åh oh, nej, hon mycket. Jag måste gå. Åh, oh, redan. Kan du inte stanna lite längre? Ledsen. Kom igen, Jackie. Allt behöver inte gå enligt planerna. Ärligt, Emma. Jag tror jag har fått nog med spontanitet för idag. Jag med. Mm. Men du, när ska dina föräldrar komma tillbaks? Åh nej, jag måste gå fort. Emma, vi är hemma nu. Är du där, älskling? Jag är här. Mamma! Hej, älskling. Hur har du haft det? Bra. Var det några problem med att hämta strudel? Nej, inte alls. Emma? Varför har du gett honom mina underbara märgben? Har jag? Ja, strudel ska väl bara ha det bästa, eller hur? Ja.